Vad är då komplementhändelsen till att vinna 100 kronor eller mer på en Tristo? Ja, sannolikheten att vinna 100 kronor eller mer, komplementhändelsen, det är att vinna mindre än 100 kronor eller inte vinna alls. Så svar här. Komplementhändelsen. Är att inte vinna alls eller vinna mindre än 100 kronor.